Välkomna till en meditation. Sätt dig skönt på en stol med benen parallellt i golvet. Eller sitt på en pall, vad du vill. Det viktiga är att du sitter bekvämt och kan koppla av. Se till att det är lugnt omkring dig. Att du har en egen sfär. Ha gärna en filt till hands. Kanske du fryser lite när du avslutar meditationen. Eller under den. Slut nu ögonen. Tänd nu ett inre ljus som ger dig ro. Ta djupa andetag och låt dig fyllas av energi genom djupa inandningar genom näsan. Andas sedan ut långsamt genom munnen. Andas ända ner i magen och töm ut gammal energi. Lägg nu händerna i knät och vänd handflatorna uppåt. Antingen sitter du med öppen hand eller håller tumme och pekfinger mot varandra. Känn hur kroppen slappnar av. Släpp alla tankar. Släpp kontrollen. Försök att lägga allt annat åt sidan och bara vara. Sitt inte och vänta på att du ska möta något speciellt, utan var så avkopplad som du kan och bara låt saker komma till dig. Tänk dig nu in i en miljö där du trivs att vara. Det kan vara en paradisträdgård med vackra blommor. En glänta i skogen med en porlande bäck. Eller en sandstrand med ljud av vågskvalp. Ingen miljö är rätt eller fel. Det viktiga är att den får dig att koppla av. Nu har du lämnat vardagen och kommit till ditt inre rum. Du upplever lugn, ro och harmoni. Känn att du är fylld av kärlek. Känn hur kroppen försvinner. Du tänker inte längre på hur du andas. Du befinner dig nästan i ett självhypnotiskt tillstånd. Du lever mer i sinnet än i kroppen. Hitta nu ett minne. Eller föreställ dig en situation där någon människa som står dig nära fullständigt accepterade dig för den du är. Hur den människan såg dig, lyssnade på dig, hörde dig. Inte på grund av någon egenskap du har eller något du gjort, utan den personen gav dig kravlös kärlek. När du har hittat ett minne,
eller föreställt dig denna situation. Känn efter i kroppen, i ryggen, i armar, i ben, i mage, hur det känns. Se nu efter om du kan ge lite av denna kravlösa kärlek till dig själv och förstärk känslan i kroppen. Och upprepa för dig själv: må jag känna mig trygg. Må jag känna mig älskad och accepterad för den jag är. Må jag känna kärlek, glädje, samhörighet. Må jag känna mig full av energi. Känna en meningsfullhet. Må jag uppleva harmoni och inre frid. Må jag vara lycklig. Välj sedan ut de ord som betyder mest för dig. Var nu i ditt inre trygga rum under några minuter i tystnad. Jag kommer att hämta tillbaka dig om en stund. Nu är det dags för dig att komma tillbaka till vardagen igen. Och du ska tänka dig tillbaka till utgångspunkten.
Gör nu din inre resa baklänges. Släck ljuset och kom tillbaka till rummet. Rör nu på kroppen och öppna sedan dina ögon. Att meditera handlar inte om att prestera något. Det är helt okej att inte uppleva något speciellt. Men när du har övat ett tag kommer du att märka att det händer mer i sinnet och i kroppen. Det viktigaste med meditationen är dock att du får en skön stund i total avslappning. Det gör dig gott. Nu fortsätter din egna tid med vad du själv väljer att göra. Försök dock att vara kvar i ditt inre lugn. När du sedan känner dig redo så startar du helt enkelt vår avslutande andakt med Staffan. Välkommen till den.